är bättre för en västningar och är det diskuterat om det så för att stanna och västning och det är 3 år att VIF är i finalen och VIF är färgmästare nu 2 år och Heine 2 är det till att du äger röjesen här FM heter någon så tror jag spalt vi Västman går nettopp här på senaste åren. Om inte allt kappen går så är det vi en pasta och 5 år någon. Men inte år vart jag på en väg rätt att du apply att finna fri år. Ja, det är det så jag fick blev opererad foten så har vi spalt i 2 år. Så i Fjörstan så ringte inte mötte jag och spurte om jag skulle spela efter så får det där så det hände så att det fjör och i år så har vi så säga jag har stora familj och där satt där vattnet över så jag har vi Anna att jag kommer till en spela om på det kommer shortly affärer ut på min blå väg. Men hvis kona affären är samsynning så har vi sitt klar så ganska man kan ha samvisken i orta men för halta sig klara sig ofta med så nu får det sitta. Men hej då klara att bara låta in och spalten för alla kräfts det man ska vara i reguljär vändning kanske jökna långt då eller extra till. Nej alltså det är höstbruk nu. Men också mycket gör och förra. Ja. Lönstagas gör så då var det mest i världen i isen. Ja. Minst ja. Så ringte inte 5 december och så vann vi som år till 24 april och så var det så öland igår och man är otroliga med år. Kört om aldrig när går men är nu nutstret var men så är det ordentligt avvändning så kan du ju bruka till mer och du kan flytta det sälja mig i världen det så orskar väl och det kräver ju lite så ska helst tossa allier du ska stå i där världen ska du tossa vi alla spelarna alla då det kräver hvis du har negårsk så klarar du det väl och hvis du inte har negårsk så fast att urslit och det gick väl det är det. Ja, och i Hesselöte kommer Liene ut av Vattlen. Och en och fjärs i Svartston, Like-Svartston och Svartston Bråkon. Och Västmanningar och sen en accent gul blav Liton, gula Like-Svartston och blåar Like-Bröker. Och malmänner i Reion Svartston till Västmanningar och i Grönon till Höjvårdskinko. Och vi tar väl långt att presentera lägarna, men nu skulle det nog presenteras officiellt. Vad vantar du här i det, som sagt, öliga jauner dyster och i Västmanna, Höjvårdskinka var ju man i en och målet har jag allt mig, men det svartjar i på vi i Atlantisten och kom sig för åkerna att tycka där vi lukar väl hinvägen. Nu spelar vi till i Höjvård och Höjvårdskinka tåla till Atlantist, men så kommer en tredjediskur i morgon, men ja, kvart skulle vi råkna med helt då. Ja, finalen var ju så ofta vara spel mentala spelar in och men i här har vi Höjvårdskinka som en Lutland favorit. Det är man säga. Men det är att det här alltså är det västningar i en bra kamp mentalt och så kommer in på att det är väl kända gummiarmen. Jag vill säga att som är vår vuxit av VF första halvåret till Malmö. Laten. Fantastiskt. Och i klassar för sig. Men invägen så här var Höjvårdskinka och en annan som är Östnyklassar för sig. Peter Kropp. Så det hinner. Och Akselsnes, han är så älstor och bekväm med sin möjlighet han är i minst han var grulliga. Fjotterstunden där första finalen har vi spalt och förlorade. Men han är helt fantastisk spelare. Det kan är här som man ska vara. Så han och Julian och Filip och hinnermänna Peter Kropp. Så är det. Här är bara bröjer. Alltså, Jonas, han är väl här och så höjt all, men han är inte vi, inte kanske det, men han var inte vi mycket där. Helmar Leon,
Han är så inte att han är blivit sin broar i år. Han är tidigare 4 kilo på att här uppe vi har varit dem. Och han kommer ju på mina här från skjuter. Vi kommer spalta rätt upp så. Det är väldigt spännande. Det är lika som 4 mot 4 vill säga av dem som är överst i hierarkin här. Ja, det är inte så som hade vad ska man säga polaren och Leonon så har vi sen där Jonas som är spelskipare och så har han Tråk Örmejen och Hilmar Leon hide med. Det är typiskt startfutcher som kör alla spelen. Och så Vespen går ner där Jojic och Eilsnes som är av backen och så är det Julian som ligger mitt i mitten och det är nog såna kvar där ligger här så tror jag inte när på här som kör alla spel i går. Ja, det är och så är det värjan alltså jag har nu känner ju Vespen här och jag har hukt ett långt runt det hade man ströma igen det. Så att det tar sig så vad säger man arbetar så samman och nu känner jag samma ja 20 år. Vi arbetar väl vad säger man har inte helt att välja nu arbetar lugga väl samman i år. Men nu får det switcha och då får helt tapp. Vi har ju singande tar lägga ett ölfrusch och tar det ja tar det gå så är och du räknar kanske vi har ju skinka för att du på hur like fair du tar kanske ta löj ut av disten för att orska få så väl. Ja, det är vanskligt. Det är färdigt det. Så är klart att för onter det här är då FN-finalerna. Vespeningar skulle vinna för att varva möjligheten att vara färgmästare i 3 år i år. Vinner där inte det så är ha 1-4 färgmästare. Och här bruksläge så damaren testen och i gång och Vespeningar färra och i allo. Och till Andreas Eriksen och högra vanchen så är Arche Eisnes och så är det Julian Filip Jojic och så är det Hannes Kristoffersen som är vanchen från början och i det. Här börjar där vi Shuri Olsen alltid han spelade för den ekva här i Västmanland. Julian så kommer Rowe Lammauke och Collection från Strigenen så har den övergång från Andreas Eriksen och Arche mittfältaren Ivron Julian Rainer Boktas i Jöknon och så tvärstom och här lägger bollen och överlägger från Hannes Ivron till Filip Jojic. Så första alla på Västmanland går för motorskoter och så är det Höjviskar som har gett hörnet. Det är upp till att Västmanland väljer att mansvärja Peter Krog från första allope. Det är också avvärst, det gör det inte i Västmanland. Vi haltar att kalla ånkar mansvärjer. Ja, det är alltid förra på en. Och tar mot Reina först och nu får det switcha. Peter Krog är ju skor som helst och vi får switcha konfliktningen här för Italien. Om så är det att här i första syfte klara att sätta en köjla och i det här alla spel så är det Höjviskar och det är Jonas med botten utav vanchen. Här släpper Peter Krog och Jöknon men Mlaten han tycker vi är han släpper i Västmanland. Vi som är storspelare och Bjarkar först och skottränten i Höjviskar. Så det Västmanland efter Filip Jojic släpper sig runt av man motläggare utav vanchen till Hannes. En fyriater Julian utav vanchen. Och så är det Arche Eisnes men han räkar inte malen. Och Höjviskar färre efter i snär och allop Hilmar Leon Jakobsen. Och här är en spelare till Julian som kommer emot honom och släckar honom kontant men reglementera efter att döma. Ja. Här är kontakter igen här och Heisner Desnon. Anchomalen Höjviskar i allop. Hilmar Leon innan ina till Jonas. Peter Krog med backa några meter för att få bollen så han verer akatla mansvarter det väl efter ansvar det sker och till Julian som fer ut igen. Så det Antor Siversen som rikar och från Vanchenon och in Iver. Så det Peter Krog som fer från botten så det Hilmar Leon mittfältet. Så strax att Romsö Jonas mittfältet Gajeran stänger Ivast spelar bollen från sig till på Davidsen som kommer in för in Vanchenon. Rainer har bra till Jöknon och släpper inom i varje men tar häver han lyckas som mist på att fäste och tävlar bruksla för frukastet. Och Sigmundur Nosse hade där som har vatten så är det på igen. Hilmar Leon lever upp. Skjuter in ett första mål i Desmond. Hilmar Leon kör upp mittfältet och sätter bollen ner i golvet. Täckstöd över stancherna 1-0 till ha 1-4. Valder är och slasher 40 minuter. Hektisk är första 40 minuter. Ja.
Det är en 4-5 och alla långt och nu är ett mål, men det är nog så typiskt, jag vill säga. Hilmar Leon var pressad och han skjut och i en skottstöv var atträtt och så att han var här väl laden ganska ösig skjuter att lepa. Västmeningar ju alla på Archer renner på projektet av Wallstone och här kommer Jens Schiebergott ut och stoppjagar. Och så för Hilmar Leon snär all upp och han skjuter men han färar han vill sitta och kast men där ser domarna hoppnar kast till frikast till botten vill så dömt till ha en av fjärde. Ja, veteranen hinner med Jens Schiebergott han kommer ut och Bjarkar med en Archer väl går stöv kommer till jakten skulle kanske skåra här. Ja, Archer han hävdar det för att vara sin fjärde och så slår han till och han är onkeren men Höjviskinkar, Jonas Jordos, Falter, väl, mittfyra, Perop, pumpar bollen i mål, 2-0 till Heinåker. Så är Västmeningar efter Julian, Ver Hilton, Ver Carton och Kott. Frikast till Västmeningar. Vatche Eisnes, infyra Mira till Julian, Vinstrumejen till Filip Jojic, runt efter Julian mittfyra. Så är det Vatche Eisnes. Stäcker då, tar kom ut ur motorn och haltar någon, tar han så väl efter någon. Och det är Sigmund Dahl som kommer in att vara vi i arbetet i värjene, han stäcker mittfyren. Så är det Andreas Eriksen, Filip Jojic, Namina Julian och så efter Michel ligger alla från Charamon. Och tar missa botten, Höjviskinkar första. Och Röjna börjar kötta att Hilmar Leon fått lära för, men värjan är kommande på plats till Västmeningar. Ja, det haltar det inte i avspel någon än så Västmeningar kommer att spasta ut vid 5 minuter och en har där inte finns mål har där och haft några all upp. Nej, Västmeningar tar blå teknik, tar emot, har det lättare minne. Så är Sivram, ja, är Ablie. Tar emot spela och inte blå teknik av Höjsingen. Här är så Filip Jojic har kommit Jackson med till Bruxla framan undan. Och vi såg ju Höjviskinkar, tar det kontakter i varje spel men det är väl hyggligt Ryan i Västmeningar. Ja, det tempo är inte nog högt. Så Västmeningar gör det så väl att vi spelade crossspel. Höjviskinkar här att han kommer långt och fram. Så hade vi goda strik på Grönlandingen. Ja, han tar ju sig kvar. Och så är det Västmeningar framme sig alla på Andreas Eriksen, Wiaren, Julian Olsen. Kanske Julian lever upp, så skjuter han och Jens Schiebergott armen ut. För handen av fyra och catch över Höjviskinkar och lägga färg alla batter utan Reina kvickas här i all upp. Och Kråker och Jackson och skorar och det blev 3-0 till Heinåker. 3-0 till Heinåker. Slasher 6 minuter. Farner och ja. Nej, det gångs det väl. Inte har långt att teach. Timeout kött spjältre i hanterna och så hastar Julian om man har allt här var inte gott om så är att han inte är mentor av fåta sig efter. Att det ser ut som det ska väl att det ser ut som att inte med natt. Vi ser det träll där tror kanske men det sätter ökelen. Han får inte sätta tid. Han måste stiga ut. Ja, han dickes mål. Han heika öronfoten och för han inte sett högre foten för sig så är han inte göra. Och täver Steiner om han har bil tror jag. Västmeningar. Låt gå vana att han för att Ernast efter för det distan. Tror jag visst. Det tycker jag att det är ganska lätt av Västmeningar att missa han så följer distan och nu har det så finns det så ringa början nästan. Här är ju all uppe. Så då Archie Eisnes så här kommer första målet. Första målet så vi och jag. Archie Eisnes. Så är 3-1 till Heinåker. 46 minuter kvar nu. Och här Farner och Tom alltid vi. Nej, Julian tar skida bilen ner. Här Reina hjälper på foten Sjönon. Höjviskinkar i allopen. Jonas och botten mittfyrre. Högre med in till Peter Krog. Jonas mittfyrre. Vinstre med in till Hilmar Leon Jakobsen. Så lever han upp. Han skjuter om Laden Bjarkar. Laden får händerna upp. Under förståndsna och färbotten. Västmeningar i allopatter. Archie Eisnes. Och så ska han spela strikerna här. Loskajan ganska hatta all på borster. Han ska spela Eriksen. Ja, är ute. Han var fröjer. Han bestämmer sig för att tölja. Det är här jag hoxar frukt och spänt på stöv och det är inte va. Nej, han är inte tycks där allra bästa avgörande igen fem för honom. Nej. Och det är inte spett. Han är en av ligaspelaren till Västmeningar. Han ska som där sker nu att hon levererar av det någon. Ja. Och
Så det Høyvikinger i alle oppe etter. Hilmar Leon, Jonas. Så ut av vensjen, her det Anton Siversen. Og han loppar han, og tvørstønsjene. Han heier snytt malmannen, men Neivleitjen var ikke akkurat her. Nøkker centimeter resten av hvor botten setter seg i nettet. Filip Jojic skårer, hinner med igjen. Filip Jojic skårer, og nu stettes. Nu 3-2. Høyvikinger framför vid Einomalen, men Vestmenningar har finnet 2 største malene. Og det efter Julian Olsen i Fernotom. Og de sitter framvid så regner at pjøssa opp på foten til honom. Og ännu till jag säga hur stövan är vid honom. Ja. Hvis det är lipan så bör det till att fixera foten och så spela vidare. Det är man rönt, men det kräver alltså det ska för det första låta sig göra och så skulle falsen utanför då att få det riktigt. Ja. Høyvikinger i Alofe, Antor, så det Rune som kommit in, och så Antor, men så gör det där. Alos feil också. Og Vestmenningar slipper at i Alof. Janus Kristoffersen. Så det Aksje Ejesnes. Og så det Janus. Så det Andreas Eriksen. Så får han fram vi. Og så Aksje Ejesnes. Og man kommer tjekk når man skårer. Ja, men ikke nå. Vestmenningar rakna i vi. Og her var finnes Høyvikinger etter. Fra 0-3 til 3-3. 8,5 minutter i färden. Jag vet inte vad det är. Alltså det hade riktigt att säga vad det är, men en mer som förut som är så stor arbete som Julian, han ska ju skipa spelet och Høyvikinger lägga taktik emot det som han ser ju för i alla fall. Och över till Vestmenningar här ska det ta det liksom räkna vi och ta det ganska adressant och en så stor mer förut. Ja. Men himvägen så tycker jag att Høyvikinger har skift Jonas ut som misspelaren så. Men nu är det Allesson som Rune Westhøjgaard han skorar. Men det var inte kvitt långt nu har skift. Det Jack Australand så Høyvikinger. Ja, att det här är att det måste inte vara helt så snitt men där kommer tröjmål åter på att utskiftning. Ja. Jag sa inte att hon har pattenäcka. Han är ju faster Lee Schipper ett lakas man ser misspelare så att man spelskipare. Han också kanske att få för dåligt kraften här. Ja, ta det var 8-3-0 nu är kanske få ära in. Ja. Och där inne i disken. Ja, just det. Höjt där. Och ekonomisera kanske vi kraften heter andra där runt att spela finalen. Ja. Så där Jojic han bombar han i strängarna och i nätet 4-4 nu. 20 minuter i final. Fyra. Høyvikinger färdig alla. Boje Davidsen, Hilmar Leon Jakobsen, Rune Johansson, eller Højgaard, Westjohan. Han heter Rune Westhøjgaard, så är det han heter. Ja. Spelar mitt 4 nu. 4 Jonas Djuros. Så för Boje Evangenon och Ivron. Så där Antor. Så kommer Hilmar Leon Sveimande upp och skjuter med Malmar så Vestmenningar Bjarkar. Och Patron Werer dömter till Høyvikinger. Här är Anker Vestmenningar går innanför det. Ja. Tar rennan också nägg vi alla på någon. Det kräver nägg av Høyvikinger. Jag Vestmenningar nu. Väljer det. Ja. Vi ser nu att här färra ut om vi Julian som hastar en. Så det är bättre än bäst. Så är damerna nog så tjåter kanske Bruksla efter att spelaren slapp i jöknen här, men Bruksla är framan honom. Så för Krog upp och han skjuter, han räcker inte målet. Så nu är det bara Larsson. Vestmenningarna ligger sig 8. Det är spännande att se. Jojic, Janus Kristoffersen, Filip Jojic. Så är det Aksje Ejesnes, Janus Kristoffersen, han skjuter, men här är Bruksla framan honom. Men det är avvärst det som du säger att och så med stund att kanske mest tujant alla spelare så att spelskiparen för utskatter så händer en transformation vis när vi är F-linjen och så för att få målen som inte tänker ta första lötna. Det är också vi att är det rakna och ta upp det. Ja, det är så. Janus Kristoffersen kom den Amina och han är otroligt god till det vi kallar indianarhandboll. Ja. Och det var gå en fantasi så nu kan han ordentligt utfolka sig. Han är en otroligt god handbollsspelare men han är bara väldigt fjackad håll och jag visste inte vi har trick vad han kan spela i Höjlandis. Ja, det är spännande att se. Han är stäs oförväl så först lötna. Ja. Nu är det Filip Jojic som är mitt fyra och han ser det liksom batchen om tar skifta. Och så blir det Bruksla 4. Frikastet till VF.
12 minutter farner her og Aero FM-finalen Chamondon. 4-4. Vestmenningar vann, nei, Høyvisingar vann vi 1 mål i første finalen. Her kom Filip Jørg skjeit. Han var ikke i skottstøver kanskje og skjeit, men Åman 4 var. Så det Rune West Høykart, og han vel rettelig TJ av, så han slapp av vattlen, og han smeist alltid kjøret bort der, og etter hvordan Anna Malja skårer. Ja, det lyst ikke sånn, han skjøtta flere enn 2 mål. Det ikke en sånn psykisk barriere som han hever, og jeg tror ikke han kan skjøtta mer enn 5 mål. Da man ikke venner vidt det, så gjør man det. Ja, det kommer nesten ikke 4 av finalen der. Men en kvar grunn har det valgt at skifta så tølje Destnon og Jonas sitter utanfor det. Jeg hadde ikke han på nærmere måte fikk nekken snudd. Men her offers at heimen at få en annan mann inn som klarer at så fer Hilmar Lian og stå på bollen og han sveimar himmelhøgt inn i måltegn og skårer og nå 6-4 til H1-4. Vestmenningar Jalle Beater, Hannos, Filip og Aksjen. Innan myen atter, Filip, og så innan strikene, Andreas, han loftar ikke, et eller annet ganske sendt innan strikene, ikke noe gå, og så færre Høyvisingar atter i alle. Her hadde Vestmenningarna ikke vært noe vaks. Hilmar Lian la ui neten og atter for målet. Mladen smekker han ut av myene, men færre ikke ui kjøttallet og taker av ivetalen. Det sånne små marginaler som gjør at linjen kunne filtre. Men hvis man ikke teker det av, så ganger det sånn ikke så vel. Ja, og vi ser ikke at Høyvisingar tar skifta disse her spillerne. Jeg vet om en kvult, og han styrger det nå for Hilmar Leon ut. Og Jonas kom inn etter, og Rune framvis av Vattnon. Og Peter Krog, han stender for det meste, så han får kvult og selv om ser det. Han blir massvar. Så det Antor av Vanston, Ragnar Brod Jackson, og det var batteri med Dante til VOF. Jeg vet ikke hva det var, om det var alle spillere om til slam. Ja, han rønte som, han jekker inn og gjør trutjar, det jekker i kjastfri. Så får det Vestmenningar i alle opp, og det var Andreas Eriksen som skal kjøta fra Vanston. Det ble Oyses først, men Jens og Skipper godt stod her som batteren kom, og Andreas, han brukar ikke plass. Han leper bunch fram, han hever en meter mer han kunde brukt det. Ja. Og han lukkar han av, som vi kallar det. 8 stånk här. Närmare stånk. Nu kom Stojer och jag till Vestmenningar. Vestmenningar må Øystein skifta ut. Tar må få Magnus Müller in. Dömes Runa Johansen. Lukka få där sving. Jag syns tur. Jag syns 6 männen är. Så jag klarar inte att spela i Ölandet. Høyvisingar spelar kött och i så innan alla 5. Nu har vi där frikast. Här är så Peter Thompson kommer in för första för av Vanchen. Han börjar inte in i den. Så är Peter Krog uppe, men Mladen Bjargar. Botten stackar ut och spelar efter för Feckan. Vestmenningar Finko an, men botten är dömd till 1-4. Ja, han var inne i måltegnen efter botten. Andreas Eriksen. Bottnakast till 1-4 och till så färre. Jonas till Rona. Och ut i högre så igen Peter Thompson. Rune Høygård. Og efter ut av Vanchen, så är Peter Krog sin charter. Så det Rune, han har kommit Jackson, men så missar det botten och så får Vestmenningar stäva någon Andreas och ESD så han och så han skorar. Här får vi det kött mot all också. Vestmenningar som gav oss lite och så är 6-5. Det här som aldrig då skulle få att renna kött fram på mål. Så vi tar kvitcher och tekniskt bra fyr. Akkurat här så tror jag Andreas Eriksen och Achi och Hannos. Och där färra tar det rincha stäckta. Men det kräver oss att det här. Och hvis det skulle dre tempo ur disken så är det inte riktigt att renna kött framåt. Du hinner den östen kött framåt. Så blir det kappränning. Ta ett kapp av Vestmenningar. Ja, så är det första stäckaren i disken, första timeout. Här är farner 16 minuter, halvtid av här. Och så var det 6-5 till H1-4. Ja, alltså en är stövan akkurat som hon var i förra disken. 8 mål av månen. Men linjen har varit inte lika jävn alltid i här till disken som vi såg i Västmanland. Ta var inte uda djeva och det var onkat i mer än kanske 8 mål av månen. Eller Kjoltan går ser. Nu har vi sett det var 3-0 till Høyvisingar förra vi och så fick Vestmenningar jämna till 3-3. Det var större svart i spel.
Det ser ut som Västlingar har väl tungt vi hänger i och med höjsingar liksom toucha mera. Här var så ju det var ivskott och släppa nog så kött fram om 2 mål och så på halva minut i formen Vittlund från Västlingar så ta teckna ta vägen av höjsingar kunde föra från Västlingar. Ja, vi får Assucha. Så för spel över uppåt teachern. Ha en och fjärde i alla fall. Nu är Magnus Möller kommer in här. Men ja. Han är reisen en möjlighet i alla fall så resten igång. Och Boje ut av vanchen till Peter kommer Jackson han räcker att första chansen. Magnus är ju visst för att han är vår mentala styrka. Han avgjorde förra matchen höjt. Vi möter Västmanland, va? Fyra kvalföringar. Möter Västmanland. Ja. Vi har en straff i sista sekunder. Så men Västmanland har ganska 4 miljoner till. Tar kan att till så nu. Och ja, men Västmanland finns inte på sjur hästen alla upp någon och har vi släpper ju alla batter och tar bränna men jag vet inte vad domaren säger. Det var Jonas som får Jackson och det var ju gott kast till han blev pressad av Olsen. 6 meter striken. Laten läsa nu. Han knäcker i. Och Laten kvartar bara hand ut av läraren. Brottskast till H1 Där ska Peter Krok tacka och han räcker att första chansen. Så stack upp botten i spel efter och Höjvingar på han. Peter Krok, han säger skjutla över i hack. Det är ofta det som händer att det ständigt still. Ja, det är andra massvart. Massvart ständigt här. Fottler och Jorsk och släpper inte att flytta sig och så får han ett hoppskott där han skjuter halva minuter för mål då. Och straff där han skjuter av Ivlegaren. Ja, vi såg att Julian Olsen kom in och vatten ner och han hastar. Det är inte som bänder av att han är mentor att spela efter det. Nej, han sätter inte poängen till. Så är värre. Ser inte ut till att han för att komma in efter av vatten i det. Det var öjligt harmligt. Så Västmanland. Så är det Archie Esnes. Vad är det? Magnus Müller. Han ska där. Gott all upp till Västmanland. Mega Magnus. Ja. 6-6. Så är det Heino och Fjärs. Så färra. Inte bara 2 men 4 man sentande efter golden och ner. Halda fast för i annan och så detta Adler och här blir frukast till Heino och Fjärs. Sigmund Donaldsen till Jonas Juros. Och till Rune Höjgaard som är mitt fyra nu. Tror jag att Peter Krok är lite som sätter ut av spelen. Och Hilmar Leon finns inte kvult nu han har löten. Och så röjner Jonas vid skottet men här är Samuel 4 och han röcker öjligt högt upp. Och för hänt med 4 skott. Bottna kast, spelar ju på Tische. Jonas ut av vänster till Peter Thompson. Och han skorar väl från vänster. Så är 6-6 till Heino och Fjärs. 19 minuter för när du fyller hållet. Det är otroligt god vankor. Ja. Öjliga Luitel och Nettor. Men... Ja. Gott eja och komma teknik. Det som är till av honom. Ja. Stora tjota. Västmanningar i alla pjatter. 1 mål 18-4. Harmors missa målet för tog där efter att de har mist Julian. Så vi tar gånger. Tar Henka väl och vill. Och det som kanske manglar är kanske inte av effektivitet det jag tror att i alla spelen. Ja, nu alltså det tar sig inte vänner spela som de spelar. Nu Magnus Müller Amin. Så måste bara göra som friast och det kan gänga väl och kan också gänga mindre väl. Nu får alltså det är mer Kad det den hur jag vill chat för en stöd på. Ja, som du säger Hannes var en lött in i hästen. Hannes ska ta det fram. Men det är så packa lösna eller Filipps lösna kan du säga. Nej lösna så. Så stanna och prata så här man vill skimra ett rum med och så handlar vi och så är Ja. En provocera. Pekka ett flott underhandskott från Filip Jojic. Shay 20 minuter kvar nu. Det är kanske också Peter Krok. Där han står efter honom. Och så lät han bara kanonerna gänka och vid en stanteskott botten smättlar ner till 8-tjej. Han är ringt att han skjuter med bagen honom. Ja, det är riktigt att välja fyra. Ja, otroligt ringt. Du måste att han har varit 2 man. Ja. Öjliga shots som fyra brukte att kunna skjuta lika väl vid bagen honom. Det är jag vet inte om det kan man. Nej, jag känner om kan se näkren så skjuter så väl vid bagen. Västmanningar i alla pjatter. Archie Esnes släpper upp men släpper i Arden i skottmåla. Här blir frikast. Andreas och shooter. Så då Archie.
Filip Jojic. Vache. Magnus Müller rönnar brott Jackson och man kommer Jackson. Och ver Hilton och tar det nytt frikast till VF. 21 minuter farner, tar sig 20 minuter efter till halvlek. Høyviskinkar 8 vid 1 mål, 8-6. Vache Esnes loftar ikke. Høyviskinkar fresta av botten. Boje Davisen. Rune Højgaard. Han fyrir Jackson. Og han skorar. Og så nødje tjej. Rune är ordentligt tidigt, ja, vet. Kan man säga. Han är ganska toppskytt i Høyviskinkar nu. Han har gått 23 mål. Ja. Och det är som kan vara så avgörande att man var där och så händer också som släck skriver i handrit någon en marginalspelare kan i förhåll till för finalen går kommer in och tar en huvudslaglåt. Det ja, alltid det. Och till området västningar finner omkring samma slä. Ja, akkurat. Man att Östinker hade ju knappt och säger att man är det här. Ja. Och så alltså och så fär vi kommer vi hinner vi. Men är då inte sucha nära alene med det här västningen som voices att jag kan gå om det. Ja, Filip är alltid här men hinner mangliga sucha för att där att vinna. Men det är inga stadväck till 2 mål så det blir till. Ja. Det är efter timeout. Men alltså Høyviskinkar, menar vi hade spalt vi starkast och chet och mer än 5 minuter. Nej, det då. Nu är det 22 minuter kvar nu. Så hvis alla kommer in i sen nu kommer helt in Høytal Hildar så. Ja, han är släck över vi för han har några skreja så han är kanske som en halver. Han är väl gå för det värjene. Ja. Hvis alla är inne i sen tar vi Västningar blå mer 5 minuter och första minuterna för en halvlek. Han kan ha lätt i affären 2-3 mål per halvlek. Ja, Västningar i alla fall. Filip Jojic. Här är frikast. Så där Magnus Müller. Vache Esnes. Andreas Eriksson. Och så är Bruksla för frikastet till H1 Nej, till VVF skulle säga. Aknar kommer in, höger botten. Vache, Andreas. Vache, Viare. För där Sjurur Olsen. Andreas Eriksson. Så är det Vache Esnes. Så är det Magnus Müller. Och så missar där bollen. Där får Kjell Erika. Høyviskinkar första av botten. Rune West. Højgaard är åter färdas där. Och han skorar en annan för. Stora mål liksom. Kutschej. Det var tekniska vittler. Öjliga nekvar. 5-6 långt som har givit showtal av FIV och mål. Ja, för det nu att vara störst glapp i mitten i linjen så kan det vara för att det avska trunna så Västningen kommer att det fiskar bättre tillchockning där. Nu måste vi kanske Julian och nu hänger alla spelare sig inte samman så. Ja, jag tror det är så otroligt viktigt att vara fysiskt bra för det. Man missar en man som må hinna spela till mål. Men och Heldreskär lukkar i strikene. Så Andreas, nu är det Argus som är i mål. Så en av fjärs och han fick fötterna för det. Men Västningar har fram vid spotten. Panos. Och så då Vache Esnes skorar. Här kommer han fotboll för första matchen åt så ju. Han måste med spotten och så fick han och lägga upp och skora. Tog igenom mål till VVF. Så kommer Daniel Torkar in till och en av fjärde är det första lötan. Han är inne. Öjliga Tojan spelare. Han är nummer 3 i toppskytt till Høyviskinkar. Ja. Och Hans Kari Hansen Reisen kommer in. Hintbatchen tar sig Peter Krog och färna ut. Och Hilmar Leon och färna ut. Här spelar på brätterna nu, Høyviskinkar. Ja, alltid där spelar sig inte vi vet om hon är det. Ja. Voisa. Den här Rovit. Ja. Han ska ut av Daniel och han skorar. Gott allspel så har en av fjärs. Så är det 11-8. Ett vi åtta till. Høyviskinkar har haft alla spelarna i bruk. Ja. Alla nu, ja. Alla, ja. Nu hittar ut av bunchen här. Alla har varit inne i vatten. Det är gott att ha. Ja. Så vet att det okej. Är vi visst nu är vi sätter in. Tönnahlöjd. Så allt ska jag göra. Just så. Vache Esnes runt Sven skott nu men Bergan kör har 41 på 4. Och det är helt tydligt att
Höjvingar är ju om man mentalt här vi värvar man. Ja. Tar känna sig tryckar, tar känna Asar spelar gång rätt och vilt. Och över Västmanningar känner kanske Asar att ett gång inte. Nå väl för Timon, styr kommer nu. Höjvingar ju alla för att spela kött. Han ska i mitt fyra och har han inte. Han luktar stanna alla spelar, det är tråkigt men det blir inte där. Just det inverda frikast. Jonas, han ska det. Jonas mitt fyra. Just klarar han skjuta och han sätter han väl i nätet. Text på det första. Det är för ett av vars hur enkelt han hoppar mitt fyra och smäckar akkurat alltid. Det är så för tror jag där Amin är välja in Amin. Så färran så där men låt den vet inte men vem ska färra det inte välja fel. Ett av vars. Väl skott Halv 8, ja. Halv 8 till H1 där. Fyra ett lunches nu mitt där och 4 mål av månaden. Vi var ju ankad i här det första finaldesten av Västmanna att det var Sauron som där nu. Men alltså det är inte från att jag fällde fått för det men jag vet inte gång den här nu han har låt kunde bästa att det är toppar för Västmanna. Där har trubbelagar. Ja. Nu säger att jag får bli jag har ju inte varit en löd favorit då. Det är så man vill förnärma där men jag har ju också så sist det när att har ju inte är klart så är halt i så är en bra kamp och att det är väldigt förfärligt hvis det skjuter om latten akkurat i mål. Ja, visst men ja. Och nu missar då så Julian att ta Detta kan köpa löva skratt. Vi skulle inte glömma till att Höjvingar har varit den bästa i landskapsfinchen. Tar vunnit han spelande nästan. Var klart vinnare i landskapsfinchen och är det lyckas med åttare i hissfinalen. Men inte då i ta tappade där för i fjör till alltid där var i fjör och kanske för vi. Ja, Västmanningar lyckas som snuttet där som tvåare i finalen och var bättre i finalen då. Men det här förra kräver som han kör Västmanningar och i det vart nu är stått efter till halvlek. Och här är 4 mål av månne. Höjvingar är 4 mål framför den. Nu 30 minuter är det efter av förra halvlek. Gång strält till Västmanningar få mål. Han är ju all uppe, men det är inte det här skipa i alla spelen nu. Nu spelar skiparen Chadam man är väck. Julian Olsen färdig till Spatmeier. Och så är det åter mot alla uppe där och så är de laten. Och till han tar emot det på nu. Här var han efter en kanta kattler. Han bjärkar i pura fri Höjvingar mot Malnon och han fick armarna för det. Här som är inte spelar i danska ligan. Ja. Det är mer än gott. Han verkar kändlig och det är gott en stor dans. Ja. Han verkar kändlig i 2 år och var helt ena standard i Eisne. Jag spelade mot dem här i nästan. Man måste ordentligt också om okej, jag ska alltså inom trötta med det visst ska det ha mål. Ja. 12 skott, det måste skjutas för att få 6 mål. Hvis man ser vad de låter. Han är fantastisk. Men tyvärr är ju utspelare vill säga. Ja, han kan inte vinna den ensamma till många. Nu är brostkast till VHF. Filip Jojic och han skorar i målet så Jens Arn. Kibagotten. Nu är 12 nutcher. Tror i målet. Höjvingar för i alla. Och här är en efter av en av de spelarna som börjar i testen i det. Alla hinner kommer in så gärna. Ja. Så och till mig spelaren Jonas. Så är det Hans Karre och Rune av backen. Och så är Daniel och Peter av Vanchonon. Och här måste det fick mål och så får Västmanningar. Släpper ju alla backen. Och tar bära köttet. Och så är det och Chesnes. Han äger missar brostkast här. I 2 minuter vant det line Höjvingar. Ja. Vart Helche som får det han. Ja, han gav en hälsan under det vi har varit. Ja. Ja, men det är det som Västmanningar har bruk för nu. Att marginalerna är vid Timon. 2 minuter till H1 och brottskast till VHF. Skårar där så är det åter. Tar emot tacka Elvis ner alltså att Höjvingar läta en betchet och spela. Ja, det är klart. I 15-20 minuter alltså. Det är inte komma nu akkurat nu halvannan minuter och få ytterligare 2 mål så är det väck.
Filip Bjöje chatter vid brastkastet. Han skorar efter tryck. Så är det 2 måne. Så är det 2 måne. Halver andra minuter efter av Ferrolife. Jag vill säga att det är alltså att det är farligt spel så Höjviking och vänner lite skifta är för arrogant ganska. Ja, det är så Ulrik Wilbäck stöler. Han körer runt men stöje är inte alltså det är näkning som är bättre än i Höjvik. Ja, det är inte danska landslaget. Och är ser inte helt på en spelare så att säga. Binder 4 påsen nu för alla. Ja, det är just det. Men nu häver han tar flest atchutna inne, men nu är det resten en spelare färre. Och men de spelar ju fotboll alla spelet i Malmö nu för nu ut. 17 halvår kan komma blöva till. Så börjar spekulera nu är det dans och vi vinna och ett mitcha och ja. Så kan det ska ta få att det går i armarna och är det bara tröjmål av monet så. Så här var Västningar ganska också. Okej. Nu har vi chans. Och nu fick det där helt inte mål hesa för Höjvikingar. Och nu är halva minut efter och får Västningar efter mål nu Arna för halvlek. Så tycker där på det. Ja, så bara hinner ut där skältas. Ja. Kan lägga sig jag kommer ut i halvlek vi en positiv. Västningar om man kommer checka någon. Nej, det blir tryggast. 15 sekunder efter. Västningar ju alloppe och Atche Isnes Inamina. Här ska Kristoffersen han skjuter back i Berggaren. Så är det några sekunder efter nu vart vi ska få mål. Jo, visst Filip Bjöjes som ska skottet komma och ta kommer men han fick inte mål. 12 touch är halvlekstövan. Höjvikingar 8 12 touch. Men du nämnde det. Detta väg han ska leja lötan så Höjvikingar och tar spalte kanske oj så jag vet inte om jag ska bruka ord i arrogant som du säger. Jag brukade ganska bedketen han också lunch och i förra lunchen. Så jag vet att här lötte allt fyra. Vissa lötna tar i Västningar var center ja, inte var i ordentliga Alanon så kunde det vara framme för normalna tror jag. Ja. Det kunde vara framme för 8 och ganska fler mål. Visst och ta det var ganska 18 touch nu så var det distrin liv. Jag ser inte helt det är lite skifta ut. För med över inne nu långt i förra halvlek. Ja. Men alltså vinna då så är det så för det är sövarna men det är farligt spel jag vill säga. Ja, hur så sagt du på sätten halvlek alltså vi söker vi häver avgångar i spelet någon och det är inte minst ju att Julian Olsen räcker ut och i halvtid att det är inte som bänder att han är mästare att komma in att han fick inte sett högra fot för sig alltså. Och det är en smiter alltså. Det är inte snack om. Ja, det är så. Nu färdar det ut och ta så säger man det Berlin Höjvikingar här var inte så näck att ta som Västningar. Så det är så stor riding hand via Julian färna ut. Men jag var inte att Höjvikingar färd inte spela på händamattan 17 hållet. Ta var inte att sätta allt in det första kvarteret i Gusse och är det så 8-9 månader så kan man åter börja på det. Men tar huxa säkert 2 dister och i fall tappar vi så är det hinner. Här var det 3 minuter i början och är det ganska inte så stinner i marchen, men ja. Jag trick vi Höjvikingar. Jag har alltid att Höjvikingar är favoriter att vinna. Men det är här 15% chansen i Västningar. Hur så nekvalt ut att här när att Julian är borta till sälj ju alla spelen till haltar var sagt hans men till full stajs nu att varje spel är inte nå alltså här är det inte nå ansner helt. Nej, det är inte nå vad ska man säga så flyttas inte nog. Så måste arbeta så rävligt bruka så öl ork för att täcka upp. Du har ju inga renna så öl där så det här var så här vonk i gång när 8 meter och så en trutcha krossar och du ska stanna 4 där man halvar andra med över för kvar man så måste flytta alla tiden. Ta gera där så. Och det är vi inte pratar så samman. Här är det inte som ropar. Så man ser inte och jag hade inte att säga roa att se han är helt så. Här står det och raschmän i vermentation. Nej, tillfällighet när roa inte rätt. Man hickres inte ett kvar och tar kvarn och ja, men jag var inte att jag har ju inga för service för mig så. Ja, vi får ett sucha 12 touch är det där 8 nu halvlekar är alltså inte som så att ta så om än men
det också som bänder av att det är en annan dyster och kan för att visa sig att bli en annan dyster ta Liot än vi såg i Västmanna här. Vi såg två i alla matar ser Jan Lee. Här hur man värvan är att Höjvikinkar kanske har inte spalt i fjärde gyrre än. Men nu är det bara 30 minuter efter och kanske Västmanningar också att jag vill klara att lägga upp för i 30 minuter och röjna till vid elementer. Ja, Färman och en lök. Vi 5 minuter här man för tror målare till döms Västmanning. Ja. Och alla åskådarna så knappt stand och ropa och vi händer någon vi hört och alla banken och det kan vara det som det är så smart tänkt så skynda då nu röjer vi det allt i kampen så kör vi det. Ja, just det. Släpper man att men vi såg då i stäbbafinalen Strandingar spelade väl och så lägga upp liv. Det hade bara inte krafterna i form av rennekapacitet och styrke att bärgas i 30 minuter. 5 minuter färner, Jamlager, 30 minuter färner, tapp i touchmål. Det är försiktigt handboll då. Det blev det här det blev en sån kampsport. Och här är mamma bara alltså att Höjvikinkar har 4 månader i sommarmål. Ja, det är bättre för Kjört, du snackar ju om att kan man ju lycka att tälla. Att Höjvikinkar var favorit här. Ja. Jag tar vunnit grundspel. Det var det smån hött. Det kan gå fortälla där. Ja, men tar vunnit grundspel man ju. Jo, det var läge men vi vann då otroligt hårt 17-håll. Och fysik. Runno börja bräcka upp. Man hejer väl och även Västmanningar satsar på finalerna och hade inte mått att blöna vart väg alltså. Nej. Och det är stischvändning och ränning. Så är det som minner om det som man ränner av handbollsvett. Är du bättre för en hitlig så bara skruva fra. Du var förfra som tar gör det då. I fjör ta orska av Höjsingen i smål. Ta i en 5 minuter vart det. Ta vi slå på fradan. Och vunnit vi 2 mål. Så är grundformen inte den samma chans som kunde vara. Nej, det är han. I sista Adam. Ta orska inte renna kött. Ta orska inte flyta sig värne. Ta orska inte lägga trust och du stationera alla spel nu. Och är det för några spelare kanske som är i tystövning. Alltså en spelare som Archie är så det ser kanske inte allt. Han är väl skatter och tar inte väl i lukar väl fyra kanske som man har väl. Nej. Nu ska vi inte nämna namn. Jag har snöjt nu men det är näkter som är då otroliga raster av vänja. Alltså någonting. Och här är Julian och han fann ut. Det är inte Ivo att han är lukar väl fyra som han väl för. Men så är det som du måste lukka som Jeva Hickvina chat där eller handskan där eller jag ska aldrig fingrarna där nu kava där och så det heter och där renna och arena. Så man puska och lägga cykla om och kom nu vi och lukka som reka där om man vänja och är man för i hötterna. Så och jag vant till att det nöker döm om te av VF-linjen gör. Ja. Det är lukka som böter man för ta i avständer en det som är nu tar jag ska avgöras ta ägda till resurserna som efter är så time som har mest avhållna tror allt är det som så gör man nice. Det är så olusala när jag över ska spela en final. Kanske som så var kanske bara en 4 timmar och är nästan mer och när kommer i hötlen. Ja, men talar möje och så skulle det vara så man tungt på in bara nervon. Du ska vara så otroligt väl för hvis du ska komma så att säga upp och vara ordentligt goda trä. Så här det krävs av vanliga döven för att komma till finalerna och efter så i finalen och inte häver fysiken i orden så häver du simpelt en unkan chans. Om Latin han var jag syns inte heller förra halvåret jag sa det. Nu är han ordentligt kom för sig. Jag ser vad att han är vant mer och bättre. Men det är inte nog. Ja, så är spelare kommer av vatten efter. Och avskårar skulle lugga som Wojciech har varit någon affära utom sjölinjerna och ut att sätta sig att mittlen hinner avskårna.
Ja, nej, vi ser Jonka Julian Olsen in jag vet någon så tar huxar vi kommer. Nej, han hattar han. Ja. Han lackar i väg in och ut. Här att han finner något skej. Så kan man vara första treten han kanske Holten Fyres för Pertiski så. Ja, men nu börjar så sån halvår och jag vill se Höjvinkar här och Omo, ja, och Västninkar här och bara ordentligt vara under trust alla hela så. Det Höjvinkar bara få den nyckellunta till att bära till nu. Nu så jag nu det ställer där uppe i starkast sked och åter, ja. Färra där få det tror jag visst mål så kommer dagsam börja packa sig hem. Det är ganska tätt här att lägga och Höjvinkar att lägga ut att börja det ställa lägga Fyres med Olöje. Vi atchetene av att någon och få ökt om läslarna vi en och 2-3 mål så läs att det kanske ha knäckva VOF salarliga så att säga. Så att där känner oss här nu är långt i mittenparstanar och tar inte mätter att få det rätt. Har vi skickar för alla och där är vi här atchetene det vill säga Jonas Mittfyrden och Hilmar Leon och Peter Krok och Backenon. Så hade Peter Thompson och Daniel Torkar ute och Batchenon och så är det Sigmund Notse och Strygene och i mål jag vet inte så är många mål man bara nu det är nog det här var en utrustning ja så är det. Så läser det här. Men tar skiftas på er hade Jens Schibegått i huvudsteg med i parten av Fyrolaich i Netnon och i Netnon det i Malmö och annars är det Arida. Ja. Till Marion och Jonas ut till Peter och han fick mål för Express Sportskon. Han talar väl för honom. Vi tar se Västningar här och bränt i åttaläge här men han fick på sig att lagt mål. Otroligt lagt mål alltså. Han ser lite press spela en blindan bast ut av vanchen och han är väl gott avsett. Han får gott loss. Ringvärja och gott mål. Och Västningar räna och där här var Hannes Kristoffersen mittfältaren. Filip Jojic skorar. Filip Jojic kommer upp och han får sätta botten i nätet till 13-11. Hilmar Leon kommer här. Det här var inte värja kanske. Men han kommer upp och han svämmar himmelhögt. Och han klarar över det hänkande ena löten. Och så ett dunderskott. Men kväver han har vaxna nyvärjan till Västningen. Kom Eriksson av här. Nej, tar den inte snökött ut. Och inne med den inte snökött in. Allt kräver Orsko. Det är att det här där strantar. Det går för sånt. Men han är öla ringra på Petra. Så vi måste stanta ölara. Västningar att i alla fem. Och han tar vidare frikast. Agnar Johansson. Och Atje Eisnes. Filip Jojic. Hannes Kristoffersen. Filip mittfyrre. Hannes Kristoffersen. Röna släpper Jöknar. Snarare fråter. Filip innan strykna. Lagnar. Att det är något brottskast. Brottskast och blodkort. Till Kaldavat till Jonas. Filip Jojic ska röna sig brottskast i åter. Han har sett henne i 2 i nätten. Tiron Schmeider. Han har skårat. Och Aris är Malmö och han skorar tryck. Och så är 14-12 till H1 2,5 minuter färn och i 17 halvlek. Och Höjvinkar är det fullmanna i efter. Höjvinkar kör inte i det högt tempo. Det är aldrig i sin bort. Ta gänka och prata och bruka halva minut. Ta Västningarna. Ta kunde följa vid. Ja. Nej, det gör så gått stunder och så för Peter Krok som är mansvärd helt om han i hoppning standa. Och så är det Jonas. Och så är det om man missar bollen. Samuel för oss där vi nu. Och Samuel blir så och all öppen men som är färsk botten av honom. Så är det Hannes Kristoffersen. Följer han vidare till han här sexaren som akkurat kom in i utködamon. Att det är väldigt gott så Höjvinkar. För tackla så där märkes för tackla så fast att det inte får spalt till vojar. Det är något som har varit märkt så Höjvinkar. För Ache och så missar där bollen men här häfter till domaren säger frikast. Frikast. Västningar i alla fall. Filip Jojic.
Vi stäcker över, men så kommer Erir upp i lägen, Sjurur. Och Hannos och Andreas. Han skorar. Ja. Andreas Eriksen. Han får bollen i stånkarna och i nätet. Så rätta måne. Och Västmanningar får bollen en annan för. Och Høyvikingar inte mjuker om det här, men dömter det. Och spel helt fram och Västmanningar är i alloppet. Janus Kristoffersen. Och Eisnes. Janus spelar mittfältet av Västmanningar, men en lösning på att Julian är kärvi. Så det Aknar, Filip. Och så superskott. Bra. Och Eisnes upp efter gängat i underhållsskott. Bra lika tekniker. Fyrstan. Så då Høyvikingar och tar på inte mål. Ja, nu blir det spännande efter. Ja. Hvis man får åka Eisnes att få Reja Tjotkar, alltså. Han är väl det fyra på benchen. Ja. Han ska vintas då. Han är i svarta höla Johan. Öjliga blöjkor. Den är upp. Fär han en två stornskott. Ja. Han så är det bara fyra. Han sig värre nu. Inte han kan gå och skjuta ett li om skott. Han häver ett skott ut här. Han är Västmanningar. Tar det saktligt. Tar skulle vintas upp och komma ut här. Tar rätt sinnes Janvajna. Ja, kanske kan det bli av här nu. Här får man ska vara. Nu är det typ bättre ordentligt spännande efter. Jan Lager. 5 minuter farner. Vi satt och håller och 14. Høyvikingar center Askim Lair. Rune, nej, jag tror väl redan. Det kan inte. Så där Peter Thomsen går stoj för kan efter mål här. Han är öjliga sportskör alltså. Han är en fraliger skytte från matchen. Otroligt bra avslut. Han har så mycket lunch att han kan svinka armen en färfna runt. Arna skjut. Och där ger Mladen där, men Mladen ligger med. Han har ju en bra sportskan. Ja, han är där några på han här. Västmanningar i alla fall. Arche Filip skjuter och han får lyckas som kraften ur skotten och har försökt färja all upp och det är om att vara tar hade inte ordlandet hemma allt av stövne det var nästan skinkklott sen men tar här var fram i spotten och här var frikast 6,5 minuter färden satt noll läge. Har skinkar åtta 15-14. Västmanningar ger försökt av. Så skjuter vi ögonen och två med mannen framme för sig. Först skulle spela och trusta en löta tre. Høyvikingar i alloppet, Hilmar Leon, Västmanningar halda fram med Mansberg Peter Krog. Och det är också som bättre att det är rätt att jag de gör. Hilmar Leon, så är det Jonas, Daniel, han skjuter. Och man har för hållit den fyra men det är öjlig rörsla och i spel nu så Høyvikingar alla rajka. Så är Peter Krog, nu har frikast, han fick potten, han släpper från ett. Så är det Jonas. Peter Krog, han röjner. Han för fram efter Ramon och han täcker och damerna ser att Västmanningar äger bollen. Hannos. Ja. Som en örn, han slår bollen ur händerna och Hannos är en fantastisk vägspelare, det är det. Hvis man har rönt att spela i fyrjen så har man många omkring näckstandande i brinken i halsen. Han är väldigt stark och alleband. Här ränner han skjuta, det gick inte så för. Malmar fick han, Høyvikingar in snär alla på Peter Thomsen och färdig jag men här hade vi Mladen. Foten för det och så är åter en Västmanningar som ligger som för Källen. Var det där sen? Hade det inte Källen, det är kulen här. Ja, okej, ja, till lycka det. Att det är Hannos. Ja. Hannos, han har fått natter. Ja, det är väl det. Men det blir ordentligt spännande nu. Slasher 8 minuter för när du satt någon läge och där kom Louis att ränta dysten. Så jag räknar med att 2 minuter framvis efter Høyvikingar här var spalt och så högt spel i förra halvlek så där var om man tar här och låter sig bara stanna väl stanna till. Nu är det Västmanningar kommer att tröja för. Ja. Arche, Hannos. Och så där Aknar, Filip Jojic. Atromse, Arche, Eisnes. Och så Hannos, men här är Ari i mitten. Han fick klapsa benen samman och
Feckan, Björgan. Har vi skickar ju alla batter, Hans Kvar kommer in. Och så kommer en annan och så ut av strykerna och Peter en annan förskorar. Peter Thomsen till 16-14. 2 minuter till Axel Johansson. Peter vinner tror mål där. Spelar Lloyd. Står han nästan kvar för ja. Jag tror jag av fyra. Det är gal vi värjen alltså. Det är inte bara vången. Vången må backa upp så är det gal från mig i utan vången här. Det är så jag vet. Ja, så är det att fyra. Simon Malon och här var en ute. Där spelar heter Alope vid onkelmannen så där är full man är i Alopnon. Filip Joy Schmidt för vänster med till Hannes Kristoffersen. Och så ett supermål. Och här avtalar där halvtid. Han flick vara. Ja. Hannes för Sveiman genom Altajen och Filip centrum av botten. Han loftar och sätter han i nätet. Flott mål. Ja, flott mål. Filip spelar högt av högra back och Ivra vänstra back. Och gör en hoppskott. Det ser ut som han skjuter hoppskott och så spelar han in i fältet. Ja, det var ordentlig perla. Så är det ett måne. Vi skickar ju alla på och tar Lorska och Ivelota. Här är det en flera spelare men missar botten. Ut av vattnet. Och så färra Västmeningar att göra upp. En för. Det står sagt nu. Han och så dömes. Ja, nu tar han timeout. Okej. Kort och han att vara inte. Nej. Han och så sagt tonkan är. Ja. Åtta. Ja. Tog jag tar av runden nu en 4-5. Färnar att dra fram Foldrön. Och han är väl lika som främst och attast och han är så central just nu. Han ska vara frontfiguren alla hållet. Han ska då vara väl vid timeouten inte hvis jag ska få männa eller vidare vi. Västmeningar och Alof. Här var möjliga en för Ejana. Filip Jojic lever upp. Här är paratnar för att få hotna kast. Samuel är inte i världen nu, men Rove Lamma och Geir. Hotna kast till Västmeningar. Och så är det händerna uppe. Nu ska komma ett skott från Västmeningar. Och Tajer det här, men han får inte ordentligt skott. Han har armen uppe, där har 6 älringar. Ja, han kastar tvärfär och så skjuter han. Ja, åttaliga till av 12 meter. Watch. Så är det har vi skickar alla på så är det Daniel Torkar och Jagdan och han lyfter han häcknesliga upp på bladen och fär han i nätet. Och så är det efter 2 månader, 16-15. Så är det Västmeningar fullman här. Han går till talja. Han häver kroppsfinter i luften nu och Jesman skjuter och så släpper han bara längt upp och en stor han på. Ja, på en teknisk detalj. Så Daniel Torkar. Spalter i 11 minuter, sätten och halvleken. Höjberskinkar åtta vid 2 mål. 12-12. Västmeningar i Alope. Och Ache Eisnes, han höcker han i nätet. 16-16. Ja, tar är det här. Här hänger vi. Här vill ju inte släppa. Finns det gång. Det har vi sikkert lite kärliga som har 8. Hände det så att 20 minuter färdig och Västmeningar kommer 8. Vad hände då, ja? Ta är det atträtt det mentala krutch. Jag vant att det är han senaste lötan och till Orskan och fysiken så är avgörande också verkligen. Ja. Om det inte är blir för stora månader av en där runt Arnhem. Men jag vant att viljan av Västmeningar helt dem in i distan nu en goda löt jag tror att han vant ju. Vi får söka. Höjberskinkar i Alope. Hans Kvari Hansen. Jonas Joros är han uppe men han räkar i batch och Samuel halvtid, men han detter och får frikast till H1 Peter Krog för botten och att Romse och vad säger domaren här? Samuel gav en tackling. Ja, så miste han lufterna. Ja. Hade det man ska doa. Ja. Jag synter härligare än det vanliga att man värderar detta säger domaren. Ja. Samuel är den frialigast mannen, han är den största mannen. Jo, men allt för att vinna. Då man fredlig match. Så är spelet upp till Peter Krog. Han är hoa Lucas som är Reina så nu han slapp laser här. Tar fram hans Werner så det till.
Han gruvliga kan ha skjuta. Kanske det hör en att gå över sån. Han glömmer att spela men han fick brosskast. Ja, han säger Filip var det innanför. Han fintar i först båda mien, ja. Och så kom Filip in i fältet. Jonas Joros ska ta brosskast. Mlaten och i mål och han sätter han i nätet. Han sätter han i nätet till 18-16. Ute vid 13 minuter kvar när du sätter hållet. Framvis 2 mål om nu. Höjvisingar Romanov. Västmanningar i Alfa. Och Atche Eisnes. Nu är det där långt ute Höjvisingar. Här vi Hilmar Leon som åttar. Ja. 3-2-8 vill det kalla det. Det är nog så flätan 3-2-8. Vi åttar nog längst fram i alla fall. Och då är ofta gott vid crossspel och övergång då. Ja, vi får så checka Västmanningar gärna. Ja, jag tror man kommer checka nu. Broadcast. Ja, det var varit innanför det. Ja. Armen var nere vid söjn här så här borde han ganska inte stilla sig för igen. Filip Jojic, Hever trycker här till och här kommer längt ut i där lukkar Station Channel. Ja, det är kanske inte för smart place. Att det var inte så väl etna. Nej. Jones. Jag vet inte för han rönt vinner skruven och krynklig här men han har gjort det för mot Ara. Han har hört ena för och så rönar han skruva botten runt han foten. Ja. Nej, lyckas så gott som det att etna lyckas så ett ringt där för där. Ja, det kan tänka sig en meningslöst. Nu kom här. Nu blev det härligt här och en närmast där krökte sig fast där och får två buktar ut med Askornar och Dotti om man över och smapat med allt det. Rune och Jonas. Ja. Och det här är så olycksfalliga trångligt i hatten att det är för ett spatt nu. Det finns man och Davison. Så vi lägger någon åtta det kanske alltså efter inte lätt så små vatten sitter så åttaliga vi söjlinjerna att det kan ju hända. Och vart funkar men brestande om man är så tycker gammalslag. Nej, det här är farligt. Det är ja. Det är man sentande ut med botten 100 kilo med år. Ja. Ja, det kan vara hållt av år men för att vana att det sker något kanske är det kvackar en nästan. Är onkel ska klämmas där sen kanske och så för det Jonas nu bra vana att det svär. Jag kan använda men det kan vara så kött. Ja. Man kanske byta sätta botten. Ja, det kanske vi också. Ja, det är kanske inte rätt. Större bott. Större botten ja, som tåla støyt ganska. Hilmar Leon för Jackson men tar vi frikast. Ja, här är det ute vi alltså sätter hålla om över håll igen. Och Höjvisingar är ju 8 vid 2 mål. 18-16. Det är inte en tempo i Nej. Jag hade Jonas, han står i spel nu. Han är ju vara inte för. Ja. Och så etnaste inte hesa för hans karra. Jag hade inte dröjt där nog. Alltså för nu köttet sving spelsystem, spelsipan. Jonas skjuter Samuel 4. Och så Peter, så är Galle. Ja, han skorar kvar i enaste för. Det är akkurat det samma. 28 lägger bornan. Han är helt otroligt effektiv. Ja, han är klart bäst med det. Ja. 17-0. Han var också effektiv så i förra men fast loppet där så spela så. Höjvisingar framför 19-16. 15 minuter kvar ner. Västmanningar i Alfa. Atche Eisnes. Att Romsed Filip Jojic loftar inte på en av vägen. Och så ut av vanchen till Björsti Hansen är kommit in. Rykast till VOF. Filip. Och så stöcker botten till Aka och han räkar inte målet. Nej, nu ser det ut som att Filmer knäckar till nästa gång. Lunches med det och tar Rickard det är inte till skipa i alla spelet här. Där skiftas de att bomba en fyra andra efter. Ja, Ari kom in. Ari är otroliga goor. Ösne och Seba-final, ja. Och han är kanske en sån final med år. Ja. Det har gått så mycket i första året, ja. Ja, men Mlaten lyckas som i skott med sänk kanske, Majra. Så Västmanningar.
Och här kom Hilmar Leon upp. Svajman till en affär och sätter han ner till 2016. Hur ut här och först myna Bergan ständer av hälen och in i 6 meter. Laten pura ta själv. Så är det Magnus Müller som kommer in till Västmanland, spelar mittfyren. Filip Jojic, Magnus Müller och Archie Eisnes. Höjsingar välja 3-2-1. Och Hilmar Leon är längt ut. Han fyller Öland här och Tamo Västningar flyttar sig sån här. Och efter det här är orskar det. Och Archie till Magnus, Filip, Magnus, Archie. Och efter Aredam Bjargar, center från Peter Thomsen nästa och han Hesa för Lukas Nishishonon. Men kan nu tar finket öjlig ontalig mål. Här leipar en annan med in. Och då var Daniel Torkar och slår till botten i nätet. Här slår Västningar Simon. Alltid det var Daniel Torkar. Ja. Bjärste Hansen. Han ställer synar av Daniel. Och Hoxarna han måste fara där kan inte bättre. Det är att efter det här vara Margorior och offra allt som man har. För det öjna som löser. Ja. För det här var en skjuta Jeva. Hej, nu var det 5 mål. Att han väljer en Höjsingo. Vi tar välja 3-2. För punkt. För det här var drena alla krafter ur Västning och vi har kommit så långt fram. Ja, kan se då är det outgörs det affären nu. 4 mål, nej 5 mål om mål. Det är inte lätt jag Västning. Det vill se. Så det här var nej, Evant inte komma. Jo, det är lyckat här hvis det vänjer inte Höjsing och börjar skifta ut då. Det var inte inte. Nu är det gada väl. Nu är det kvar då. Nu kom Magnus in, Magnus Müller. Nämnde det Johan Hanus, vem han sa vilja med ut. Och han har finns 4 mål på den och det kostar kanske 3 mål mot dem. I också nämligen att finns Magnus in långt att ta. Han börjar bli med. Match Eisnes runs för skottet men Aredam han tar allt nu. Han tar allt nu. Eisnes shots all i det så Västmanland. Men det var riktigt ångt i huxa om de så fjör to och Samal till var brukte i världen. Men alltså till han skriver Dilja till gamla storskyttar. Får kom ta omgående 4 till kunde brukas till alla spelarna. Jag kan nu ett mål att tvärt till Höjvinkar. Var det målmannen som sätter han slängala. Ja nu är det service till färden nu 22-16. Nu kommer det en desperat Ryan Samal han kan skjuta här. Men det var rarast ändliga tid slopp fram efter i alla någon alltså. Ja, jag måste säga vi vann och alltså när man vinner så spelar man bara inte. Här var Archie Eisnes, ja. Det är normalt att det möter. Men man vinner och spelar mot det som så. Är man väck 2 år, kommer att i en fot som är inte sista flokta första år och så kommer han blir han bättre än nästa år. Man vill skjuta och pinkre och allt det där. Och i mest det under vänjning att det är värsta samma som tror jag är det. Och det kanske det samma som Samal han häver inte tant. Samal häver ju Filip. Jag börjar se och är i Eisnes och Archie Eisnes. Oskar renna och så är han fantastisk. Ja. Oskar kan renna, man orkar inte renna i det. Så skjuter han ett mål så stutchen kommer upp och ja, det är för lite. Ja, det är Max som bänder att detta här är om över outgörs. Det är touch 11 minuter efter. Vi skulle inte för att avskriva Västningar än, men det var ett kväll då. Jo, ja, touch mot 5 mål. Det klarar man inte utan man är över. Ja. Iveskott och avgrunnet. Här är det inte. Här är så en mål att jag får ett mål nu. Shooter Olsen, nej, han vill bara Hilton. Och så bär Hans Kari Hansen så har ju sjungit han klarar inte den efter. Höjvinkar i alla fall 20 minuter efter att det stånd 22-18. Daniel Torgar från Vanchinon, Kajsjemal, Mlaten för knä i 4. Och av hans sådär knä i stöck och botten och tau till inkast till H1 som alltså hever
varvat gott allo. Har vi syngar och välsipa där pratar samman öliga. Arbetar väl i alla fall om det inte gång så kött för så gång det tryckt för. Så vill säga. Att så skruva upp. Peter Krok ska ner och spela liga in som i Chile nästa år. Ja. Så ska han alltså skruva allvarligt upp. Han är diknar men han ska alltså rännekapaciteten ska flöjt allt upp. Hilmar Leon, om man för det. Han kommer väl upp för jag för. Västmeningar har varit möjliga att narskast. Magnus Müller lever upp, skjuter, Are Bjargar. Att han lyser. Ja. Att det är en fyra öga sig på. Han hoppar upp, skjuter, Are sitter ner i vänstra hopp. Oj, tog han skjuter. Det manglande distarvänjning till Magnus. Han har haft åkt ett målman och bojat till sista löt och näka som I halde man ger bara per impuls. Det ska hända i sista löt. Han har öjlarna sutt. Väl fyra år han kava i. No time out. After time out, ja. Så Julian Olsen han sitter här och bunch någon och annar fotren han är sträckter ut här och så han är färdig för papprangar i den. 2-24. That's half 2-28, ja. 2-28. Ja, men det är inte färdig än, men det ska gänka ytla i hand. Det är väl öjla tungt att ha alla där attor. Tja västning och det. Och så är det inte öjla kött in vid attor. Då där jag skruva för. Så nej, det tog ytla touchen. Det var inte där först färda där uppe i en 6-6 mål och så skiftar det så det blir ett in och så vinner där fyra. Det gick. Ja. Nu kommer något rätt att spela. 4 mål om månaden. Höjversingar 8 och är i Alpe. Jonas Juros, Peter Krok. Och nu släpper den här backchetan så Höjversingarna att spela åtarna nu. Västningar får inte fram att välja. Här är Hilmar Leon, mittfältet till Jonas, Peter Krok. Och han tråkar, Västmeningar. Här är Räkaballe. Och det var Filip Jojic. Som kaknut i dessa stöverna att Höjversingar spaltar vid omgångmalmannen. Sätter han i nätet, tror jag månne. Ja, det var att det kostade inte igår så. Nej, får det ett tätt så ser vi då inte. Nej. Men tar halda fram Höjversingar vid omgångmalmannen. Peter Krog ränte sig i vunchen och hej är en annan man utanför sig att spela men han fick inte armen läsa. Så blev det tråk. Hilmar Leon, Jonas, Peter Krog, så kommer han upp och här så fortsätter han. 23 minuter. 22 minuter för nu. 8 minuter efter. Västmeningar efter i alla. Gjersti Hansen, Magnus Müller, Filip Jojic. Magnus Müller, Sjurur Olsen, Filip, för in motor, vidare. Magnus upp, skjuter, om han fyrer. 2 skottar det som missat och så är samma sövan. Att nu svära Höjversingar efter och TV 8-stamman Arit Amimaldon. Han tar chansen, Anker med över i målen och Västmeningon. Latten, han rann in, men han rann bara snurrkött. Nej, han rann inte en gång fotlar för. Han rann 5 skritt och han också upp här, han kastar. Hej, han kvickas här, så är han väldigt. Ja, så hej han något fint. Västmeningar i alla pjätter, Filip Jojic, tack för mig. Ache Isnes i bron till Magnus Müller. Och han räcker stanchen i sig. Magnus han röjner, men det vill kättnas. Tröjskott har det och matchball. Nej. Ströj är för högt till det. Man kan bara täcka en lottokupong och melda sig klara den finalen. Nej, det här då det. Tröjskott och hoppskott och så ett hoppskott. Tröjskritt och hoppskott. Det gånger inte är som stund. 5 mål om månaden och vi har 21,5 minuter efter. Höjversingar i alla fall. Peter Krok. Lanka till, men här ständer Mladen. Händerna 4, Bjargar.
Vestmanningar att alla på Filip Jojic, Magnus Müller. Och så är det Filip Jojic, kan inte så. Han lever upp. Vi är det Magnus. Och så ska han spela ut till Bjärsta, men tvåde botten ytla fra sig med till Bruksla framan undan. Så Vestmanningar har bort och all upp och det är Bjärst en halvman vet. Ja. Ja, finns ju allvinsna Magnus. Ja. Magnus han inte kom väl in. Det är alltid där borde finns ju. Han själv han Hanus inåt. Ja. Och här är trubbel ganska han är ju orskarna men alltså nu är det 5 minuter. Nu finns ju 4 minuter. Ja. Nu kommer han. Nu kommer Berg han och Archie vill ut i isen, ja. Ja. Ja, Archie kom först in. Ja. Han sitter där och trippar därför så. Archie Isnes. Han färger Jacknon, men vill Hilton och det var nytt frikast. Nytt frikast. Archie innan styckena. Och här vill Agnar Johansson Hilton och Harnaver i skottröntorna. Det var nytt frikast. Händerna och loften. Nu skulle Vestmanningar komma vid en skottet. Och där kommer här och till Åman för den. Här ända i distrikt. Ja. 5 minuter efter. 5 mål, 5 minuter. Ja. Det är ohuxan. Höjvörskingar AFM Kaos. 5 minuter efter. Tar är 8. Det är 5 mål. 4-20 nöjsa. Och tar är i Alof. Jonas Juros. Hilmar Leon Jakobsen. Jonas Satte. Hilmar Leon. Lever upp. Sveimar. Skjuter. Vi ser nu. Vestmanningar. Och så kommer ett längt kast. Men att det var ett missättna kast från Malman till målläggare. Jag vet inte att han attlar tvåda botten i hittmålet i Valest. Det var Negve 4. Det var Negve 4. Han kastade igen i knähat. Ja, så det hade Peter Krokbäcka. Så Höjvörskingar är rätt i alla fall. Och så är det Hilmar Leon. Och Jonas. Hilmar Leon efter. Peter Krok. Hilmar Leon. Jonas. Och så är styckena. Nej, det lockas inte Vestmanningar. Så är det Bjärste. Han får vi fotlare för det. Och så är det Sjurur Olsen. Han skorar. Sjurur Olsen skorar. Här är det Bjärste och Sjurur. Ja, nettopp. Så kommer fram. Hinner stanna och hoppa det bästa. Det är inte något gott. Men det rycker vi först. Det var ett mål. Han inte lutet att hinner få ett väg. 4 minuter efter. 4 minuter Malamåne. Och Höjvörskingar har botten och är i alla fall. Peter Krok. Jonas Juros. Hilmar Leon Jakobsen. Peter Krok. Ja, det här var det stora message av Höjvörskingarna. Peter Krok är om inte någon annan kommer i hans röst. Ja, det. Och här får han och Jackson Schalver. Han får inte mål. Men vad ser där? Det är Bruksla. Och kvar i Bruksla där fyra. Jo, straffe var det. Han var fröjor. Han fintar i mannen Elsar. Och med häckar syndrom halsen och nej, trutcha. Okej. Ja, nu kan man akkurat samma hålla sig väl Vestmanningarna. Nu är det ofärdigt att lugga. Ja, 30 minuter. Luyda mer än 30 minuter efter och Vestmanningar missa en man av Vattenäsne. Så hette är färre. 4 mål Måne och Höjvörskingar i allt. Vestmanningar här var missvunna. Men Höjvörskingar här var fram i spotten. Antor av Vansson släpper inte Jackson. Frikast. Och så är det nu då att bästa mannen så håller ju ut. Och kort Antor in, va? Ja. Av Vansson här in. Tapp. Så det är signal om att det heter Arnavik. Vestmanningar får så botten med seriöst mot Alof. Sjurur. Janus. Filip. Sjurur. Filip Jojic. Släpper i Jacknon i Charlia. Färfrikast. Frikast. Till vi och Jeff. 4,5 minuter efter. 4 mål av mål. Höjvörskingar. Peljanir här i hattene. Till FM heter. Och så en flickvarre till Vestmanningar. Han lukkar sig inte så för. Så då är det Dam. Han tvajter bollen åter och i nätet. Så i normalet och i hittmålet. 25-20. Så 2 minuter efter. Och 1,48. 25-20. Vestmanningar i Alof. Hannes Kristoffersen. Och Archie Eisnes. Bjarte Hansen. Så rönar där lyska botten till Agnar.
Ja, så röringer kommer nu i att det utanför vattnen. Allt ständer och hoppar och lägga bresten dolna här för en och fjärs som om man har gått löte. Här spärrar Västningar efter vid en målen till Filip Jojic. 25-21. Han går med oss efter. Västningarna tar sitta nere. Ja. Fyra mesta av dem och här har varit norrar ett lag blivit där alltid han norrar ändan ett lag västar ändan här i höften. Höjvisingarna tar dansar i händerna av gör. Ja. Han gol pastren av vattne sittande. Kurrer med antal svarta avskåra fjälten i livande. Men i 9 minuter efter Höjvisingar tälja ner till mästarheten. Och så för Antor Jökna vanns någon och han skorar till 26-21. 26-21 till Einåkers. Västmeningar i Alofen. Janus Kristoffersen till halv minuter efter. Och att Ejesnäs, Bjarsti Hansen. Och att Janus, Filip. Och Västmeningar resignerar här, kapitulerar. På ett mål här. Höjvisingar på bollen efter. En lång sändning fram efter. Hilmar Leon Jacknon. Han får ett mål. Så är 5 sekunder efter. 4 och 3 och 2 och 1. Och så är Töjen färden. Och ha en och fjärs ur Höjvik. Lutcher färjamästare och i förestånd manshandbolte 2016. Inte Töjen här har vunnit för. Men inte så roligt ofta. Och vi söker att den Brökston. Hos väl där kommer vi att de vinna. Västmeningar har varit City och FM-tronerna. 2 till senast i åren. Här nöttes nu att kapitulera. Har en och fjärs hejomonen och det efter en serie jaunades till Västmanna. Som har vi skänkat tågen vid en och malen. Så var minne spänningar och det. Måneren var större och det än han var och i Västmanna. Och Höjvisingar var på 8 och i Hesson Destinon Akatla Atla vägen och vunnit Destin vid 5 målen 26-21. Heine, detta var den rätta vinnaren var sagt hans. Jag tror sagt alla tøyna att det får nog vara Heine Fjärs som får vara bättre Leo gör. Ja, det var så öliga näck bäst alltså. Först pallte faktiskt bara en hålla. Och vunnit på lika väl. Och det som vi har i världen och har vi haft suschen. Man skruvar fra och fyra aktiva vilja. Ja, men det känner jag att det inte efter nästan då man spalte 17,5 så vant man ganska hårt att det är en fyra lyckas som lägga sig själv och fått onklar för att det skulle ringt att vinna. Så man inte var så stora favoriter i finalen. Så hade jag lagt mest till Sushnich och Höjvisingar och för det var inte vunnit så stört. Men hvis du har hukt efter toppskyttarlistan så är han väldigt så strömmål och 4 mål för att li. Ja, för jag får attar vi för jag får att skär väck. Och här var hon att vi står bara skruva från så är det inte så ständigt en kurv. Men det har skivrat till att det var stora smiter så Västmanningen att Julian Olsen räcker ut så tölja. Ja, det var det absolut. Men det kanske blir en annan helt annan dyster. Kanske kan vi inte det ringte att säga men är halt inte alltså han är öliga god men är som vi säger sötter spatt vi ersätter tema och det är trick vi att det månaden om tar så hade haft Julian vi det Julian är en fantastisk spelare och öliga var fin respekterar Höjvisingar är bara näckbäst som li. Nej, jag vet inte om jag finns det att vita om du kunde finna två spelare i Lavenjare och också hända vi en golan och en svarstan kanske. Så tar jag en supporter. Tack för det. Till Heine Hansson som är vimästare i Tjåkon till finalerna här i Höjviket och det är så inte nej att vi har någon 3 finalutestön som mannen så är att Höjvisingar har tryggast mästare heter. Vi har vinnat på här
finalerna, här avsätter finalerna. Öliga Jauner och Dyster i Västmanna, men har vunnit vid en måle och i det var månaden helt större. Så sammanlagt var det en grejer syr FM-syr till Höjvikingar i år. Och efter Västmanningar har suttit av handbollstronen nu senaste 2 åren, så är det Höjvikingar efter det här som där var framåt bäster och i kaffingen. Och ja, här är som är man stora facknaver och i Höjvikshatten nu Höjvikingar efter bäster till Kivradilja att det är handbollter som är samleiken tror jag här nutcha storvaxant omkvarven om i Storströmmen Höjvik som blir bara större och större. Här är det till nypitchare som sätter sig ner här och det vill så vara att handbollsren fitterneck med den här kvartsen. Ja, jag så inte ska läsa och för mig läsa där jag har läst i en och i fast läsa så jag kan spela. Jag vet inte om det kan vi klockan är så näkva vi måste göra det har vi skjutit så läs. Ja, att jag får 20 minuter är det rätt så till i läge i Skiljalanda vid nog är inte av strömmen nu men i utbacken här vid framvägs. Ja. Ja, men jag vet inte, det är seriöst att gångstriska på andra kan hända igen.